Ja, så var det dags att fortsätta arenan igen. Sen, nu har jag tagit paus, inte på 45 minuter som senast, utan cirka 4 sekunder var den pausen. Nu fortsätter. Det var så kul. Det är kul att vinna. 4-1. Det här är helt klart en 12-1 lek. Jag vet inte vad som gick fel när jag förlorade. Läste någonstans att en bra spelare vet hur han ska spela. En bättre spelare vet hur motståndaren kommer spela. En ännu bättre spelare vet vad motståndaren tror att du kommer spela och sen spela något annat som är Hearthstone-ception kan vi kalla det. Och jag är inte riktigt ens. Jag är känd som är i det steget att jag vet vad motståndaren kan göra med det jag ser då förstås. Jag vet inte vad han har på handen. Is someone injured? Men att tänka så långt att tro vad motståndaren tror jag kommer göra är ett steg för mycket för mig. Min hjärna funkar inte så långt. Här, kan jag inte trycka på den? Jo, så var det. Jag tänkte väl, ska inte trycka på den? Det är ju tråkigt. Harvest Golem. Vad har de för... Flaming kostar 2. Till Harvest Golem. Slå på hans den där. Eller Holy Smite. Slå på den där. Hila upp sig. Den där ska inte få överleva. Bättre att rensa brädet än att lämna någonting som kan tokbuffas med, som vi såg första rundan, Power Overwhelming. Overwhelming. Sen att de brände ett Power Overwhelming på vad det nu var. Runda 2. Jag kan inte få bort den här på något sätt eller vis. Så jag spelar en Harvest Golem. Slår honom i ansiktet. Så vill han sjunka den i en av mina minions, så blir jag bara glad. Buffar han den, då blir jag ledsen. Du får gärna slå mig i ansiktet också. Jag känner mig rätt nöjd med situationen nu. Han har bara 2 kort kvar. Han spelar mycket billiga kort. Och jag har i praktiken 4 gubbar ute. På plan. Jag vill inte slå där för att ge honom kort. Jag vill nästan få bort den där helt och hållet. Och de här kan inte attackera. Nej, det kan de icke. Han kommer slå på den för att dra ett kort. Min gissning. Det är för bra kort för att... Oh, jag kan få en kniv i mig.
Det är inte bara en spelare, jag får en kniv in mig och min Divine Shield är bara plopp. Helt värdelöst. Precis, han drar ett kort. Han dödar, tar den och dödar den. Nej, det gör han inte. Men S! Nej! Åh! Vete fan om det var så mycket sämre. Eller bättre. Ja, det där var ju det bästa som kunde hända med. Vad sa du? Två or less attacks. Då får vi ett kort då, vi tar den. Och så slår vi sönder kära knife-jugglen. Let me change your mind. Remember, kill Thalas. Nej, jag missade. Jag trodde nästan jag missade. Då kan han döda min mittengubbe där. Min Silvermoon Guardian med Swampos. Puff! Ta den och döda den. Jag gjorde inget utav det. Det där var inte så dåligt av honom. Jag fick ett kort. Han fick. Absolut spelar jag Testingo och kära djungelpanter. Spelar han en stor gubbe nu, Shadowward Death, plopp. Spelar en stor gubbe om tre runder, tack, Mind Control. Nästa runda kommer jag förmodligen spela någon av de här två. Om inte båda. Småfjötter. Det är det sämsta jag kan få... Det är nästan så jag ska slå honom i ansiktet, heala mig själv. Spela Demolition och hoppas den tar hand om den där. Eller så soulfire han mig. Och bli av med sin Demon Fire. Kom igen, Holy Fire. Eller en till Testingo. Testingo! Yes. Vi vill utnyttja manan, har vi sagt. Och gärna kasta sig mot min tånt med den där. Istället för att jag tar honom, förlorar min gubbe. Jag absolut inte förlorar, jag vill inte förlora min gubbe. Det är ingen bra trade. Det får han ett halvt kort eller något mot min fina panter. Tycker inte det är bra. Jaha, jag gick åt skogen alltihop. Mina planer. Nej, mina planer. Det är bara småkort. Ja, tack. Kan jag inte hela med den här rundan, men det... Får jag leva med, tror jag. Han kan inte med ett kort göra 14... eller 12 skada. Nej, han får ju till kort i och för sig, men... Det är något att slå på. Nu har jag bara backuper för stora killar. Backuper. Han vägrar spela stora killar. Life tap. Jag vet att jag har stora... Jag tror jag har stora killar i min påse. Nu är jag på samma hälsa.
Jag hoppas han spelar något högkostnadsskydd, höll jag på att säga. Dyrt. Den är nästan värd att ta över den där. Även om han kommer dö direkt. Särskilt när han ska inte få fler kort. Han ska inte få fler kort. Den kan inte döda den, så han måste döda den med den eller sina två kort. Han har bara 8 kort kvar, jag har 14. Den skulle jag sparat min mind control till. Den skulle jag definitivt sparat min mind control till. Huga, huga. Fort med dig. Heal upp, heal upp. Jag måste ha en till minion. Eller en mind control. Jag har inget sätt att göra skada mot hans hjälte just nu. Ja, det där är ju ett sätt. Han kan ju lifetappa sig till death. Men jag tror inte han vill det. Han lifetappar så mycket, han har bara 6 kort kvar. Jag har 2 till mind control här inne någonstans. Hopp. Bara så jag kan få Minecraft nu. En gång. Yes! Job done. Thank you. Som när jag mest behövde den. Jag hade ju varit tokdöd nästa runda annars. Jag kanske är tokdöd ändå om man har 2 skada mot mig. Jag tror jag är död ändå. At the start of your turn. Han hade 2 direktskador för att få bort Molten Giant. Han har fortfarande kvar. Äsch. Fyra, två. Kom igen, en vinst till. En vinst till. Eller 8 vinster till vore ju också fint, men jag vet inte vad jag gjorde för fel där. Jag kommer inte ihåg. Jag kommer ihåg att jag tänkte att det var något som jag gjorde fel, men jag kommer inte ihåg vad det var. Anduin versus Rexxar! Let the hunt begin. The light shall bring victory. Så det är dyra kort. Jätten är bra på runda 4. I alla fall. Runda 2, 3, 4. Runda 1 gör jag ingenting på. Han slänger sig väl i den. I krokodilen. Skjuter mig, gissar jag. Han har ett kort där som kostar 2 månader som han funderar på. Bring me steel. Ja, precis. Så den gör 3 skada så inte jag kan få ihjäl den så lätt. Eller så jag tradar den rättare sagt. Jag skulle nästan vilja ha den bakom en tån och spela den istället. Ta 2 skada. Spelar han mycket fånigt så gör jag ingenting nästa runda.
säkert jättedumt, men Hole in Hole runda 5. Spela den nästa runda. Slår inte bort någonting. Det gäller att han spelar massa små gubbar, vilket han inte gör. Han slår sönder mina små gubbar. Men den och den får han inte död på min jätte. Jag spelar jättin. Lightwell Demolition är nästa runda, så länge inte han... antar att han slår... Var det en arcane shot eller kill? Kill kommer han hjälpa inte. Då måste han slå på mig också. I wonder. Arcane shot och bågen. Eller så spelar han en secret. Ni uppenbart, det verkar inte vara något uppenbart som han, uppenbart val han har. Så vi tänder en eld så länge och byter fäll på tällen. Eller så gick han på DAS. Det är en variant det också. Jag har inte riktigt kollat om han har pillat med korten. Har han gått på DAS? Nej, där kommer innan. Han hann. Hole in Hole tar bort båda öken, sända den och den lever fortfarande. Nu måste jag slå först så min Hole in Hole kan hela upp min gubbe. Absolut så vi ska göra. Så får han gärna slå sönder den. Jag har en durability på bässan. Ja, precis. Och en fang creeper. Jag vet inte om Chillwind Yeti var värd det, men... han hade inget vettigt, tydligen. Eller så hade han en plan. Det är alltid bra att dra kortet först ifall man får en bättre plan. Den jag skulle haft Hole in Hole till. Båda dem till och med. Jag måste så fort som möjligt få sönder på död på hyenan. Typ en shared word pain. Jag vill spela Shadow World Pain, Demolitioner och den där, och det har jag inte råd med. Det måste bort. Det är de två, så den där kan bli så otroligt läskig. Scavenging Hyena. Jag har fått en otroligt läskig i alla fall. Jag kanske bara spelar på sämre folk då. Snart är det jul. Han hade en till. Ja, det gör ju inget. Har ni ingen sätt att få bort min demolitioner så har jag 66%, 50% chans att få bort ett bra kort. Nästan, det är bara med beast dice och mina beast summons. Jag kan inte ta någon av dem. I och för sig har jag inte mana heller. Det spelar ingen roll. Jag känner mig lite underläge här. Han har mer kort, mer grejer på backen. Oh, crap hole. Oh, det där var det sämsta som kunde hända. Den här får vi göra i alla fall.
Jag vet inte om det var något bra. Det här var nog ett misstag. Om jag inte hade tur och fick den där. Snipe! Yes! I'm back! Där hade jag tur med kortet. Eftersom jag gjorde bort mig och buffade hans gubbe. Ligger där och hånar mig och kostar 10 mana. Fortfarande ett bra kort, Mind Control. Men det kostar en hel runda att köra det. Så det är nästan som man redan måste ha övertag. Eller bara ett litet underläge. Holy Nova hade inte varit fel nu. Inte någonstans. Ha! Be gone, evil shield of doom. 8, vi kan spela. Vår egen sköld. Vår egen heal. Och den där har 6 hälsa. Jag vill nog inte att han ska få mer. Mer plus i hälsa på några minions. Känner det fortfarande inte bra, för jag vet att jag har i praktiken har jag ett kort jag kan spela på handen. Och just nu kommer jag få 0 kort på min stackars Lightwell. Han har 3 kort på handen. Han kommer skjuta mig för 2, 3. Men han slår mig också. Är något han kan spela? Nej. Alldeles för lite kort. Jag tror jag är rökt. Jag är en pessimist också. Asch. Nej. Jag måste nästan spela Holy Nova. Jag hatar. Drar jag en till Mind Control, då måste jag Mind Controlla nästa runda. Vad han än spelar. Annars kommer han få ett högt övertag. Det är nästan så jag... Ja, den där vill jag Mind Controlla ändå. Ha! Så länge jag inte får en... Jag kör vår death funkar inte, jag kör vår pain funkar inte heller. Om jag inte får min som buffar 2. Undrar om jag har en Dark Iron Dwarf i den här kortleken. Nej, du är min. Tack. Vore surt om han tog ett, har något som får bort den här nu. Eller den för den, en Arcane Shot eller något. Jag behöver absolut spela den och hila min gubbe och få mer kort. Ja. Alldeles för lite kort. Var det han som dödade? Nej, det var förra gamet som Power Overwhelming. Det var ju Warlock. Ja, men första Norsair Cleric. Det är den enda kort. Jag har Power Shield också. Jag har ju lite kort draw. Vad det nu skulle heta på svenska. Dragkort. Vill vi ha den också?
Nästan så. Kom igen, någonting. Helt plötsligt känner jag mig bekväm med det här. Kan man mindcontrolla stealthade minions? Och den här kommer bli uppbuffad. I've got the beast in my sights. Med 2 or less. Jag kan inte ta över något med den. Jag kan rensa brädet, men jag måste få spara på något. Jag kan inte ta över någonting med den. Den kan jag slå ihjäl, den kan jag slå ihjäl. Den kan jag holy smita, men det hjälper inte. Holy smita där. Det där är ett enkelt svar i alla fall. Så gör jag förstås. Tack. Där av alla så tog jag den stora. Så har en tån som nästan dödade mig. Nej, jag kan ta över det tånten också. Ja. Eller... Nej, jag vill ut gubbar på brädet förstås. Jag vill inte spela den nu, för jag vill ha den kombon i nästa runda. Well played. Och jag menar, jag ville tacka honom. Thank you. Well played. Yeah. 5 vinster! Mind control gjorde sin nytta! Mind control gjorde nytta! Hihihi. 5 vinster. Nu är det bara 7 kvar. Till 12. Nej, men det är jag nöjd. Jag är nöjd med 5. Inte för att jag ska retire eller någonting, men jag får nöja mig för ikväll. En dag kvar på jobbet sen julsemester. Haha. Adjö.